Goddag igen! Vi fortsätter med att göra tema och den här gången har vi kommit fram till hur vi ska göra widget-ytorna. Vi har ju definierat upp en del platser som ska vara widget areas. Till exempel Sidebarsen på höger och vänstersidan och våra footers, våra tre stycken. Det där blir våra, våra Sidebar-ytor. Där som man kan ha widgets av olika slag. Men som ni kanske anar så blir det inte widgets bara för att vi säger det. Vi behöver skriva det också. Så vi ska skapa widget-ytorna och sen så ska vi ta och börja greja lite grann med functions.php också för att ge stöd åt de här widget-ytorna. För att saker och ting ska börja att funka. Som ni vet så när vi kommer till en webbplats så är det index.pop som vi läser in. Men i index.pop så vill vi ju att man först och främst tar och läser in headen. Och headen har vi ju liksom aldrig berättat att vi vill använda oss av. Så vi skriver Get Header. Om jag kan stava. Get header. Se till att hämta in den header-fil som vi har. Sedan, på samma sätt längst ner efter allting. Så vill vi ju att man ska hämta in foten. Så vi säger Get footer. Det hämtar in filen footer.php Den här hämtar automatiskt in en fil som heter header.php. Och den där hämtar automatiskt in en fil som heter footer.php. Sen eh, Sidebarsen här, de får vi ta och leka lite grann med också. Naturligtvis ska det där också bort. Och det ska till Sidebar Left. Sparar det där så länge. Hoppar till indexsidan. Här behöver vi hämta in våran Sidebar. Så vi säger... POP. Get Sidebar. Och eh, eftersom vi nu har Flera stycken Sidebars, närmare bestämt två stycken. Så om vi bara skriver GET Sidebar så är det filen sidebar.php som hämtas in. Men vi har ju nu två stycken. Och vi har en som heter Sidebar Left och en som heter Sidebar Right. På det här sättet så gör vi detta. Vi skriver bara GET Sidebar Left, då letar den automatiskt efter en fil som heter just Sidebar-left.php sidebar och hämtar in den. Så Sidebar Right, exakt samma sak där. Vi klipper ut det där. Går till Sidebar Right. Pastar in sådär. Och så går vi till indexsidan. Och skulle väl nästan kunna kopiera den här 28 blången som vi har där. För den ska ju in där. Och då är det ju Sidebar Right som vi har lust att hämta in. Så vad har vi gjort nu då? Först börjar vi med att säga att vi vill hämta in header-funktionen. Och sedan under Content-delen så vill vi hämta in Sidebar som heter Left. Efter content -delen så vill vi hämta in Sidebaren som heter Right. Och slutligen så vill vi hämta in våran Footer. På det sättet så kan vi då liksom knyta ihop det här och hämta in de delarna som vi är intresserade av. På tal om Footer förresten. En viktig sak skulle jag nästan vilja säga i, i det här är att när vi har gjort våra footer-saker, när vi är färdiga med alla grejer på raden före slash body behöver vi berätta för Wordpress att liksom vi är klara. Och Det gör vi genom att säga vp fotter Så på det sättet så berättar så vi på, för Wordpress att vi faktiskt är klara med webbsidan. Det är en sak liknande denna i header som vi ska skriva in också. Vi behöver i header skriva in på raden ovanför slash .head. Där har vi slash .head. På raden ovanför slash .head. Där behöver vi skriva in en liten rad som är liknande npop rad Även den. Och det vi vill skriva in är vp head. Det där berättar för Wordpress att alla saker som skulle in i head-delen är färdiga helt sonika. HTML lang lika med EN. Sånt där är det inte vackert att bara skriva rakt av. Så det vi gör är att vi använder POP för det där och frågar Wordpress. Vad är det för språk som vi använder oss av? Och det gör vi genom att skriva ut Language attributes. Det finns en funktion nämligen som heter Language attributes som gör det där. På samma sätt så vill vi inte skriva ut carset lika med ut f 8 Vi vill fråga vad det är för carset. På samma sätt så frågar vi POP och, och frågar Blogginfo. Om det är någon funktion förresten som, som kan vara bra att hålla koll på så är det funktionen eh, blogginfo. Blogginfo kan nämligen ge dig massvis med bra information om en blogg. Så där, vi har skrivit ut sidans titel här. Det där är inte vackert. Det där är inte vackert alls. Vi vill göra det på ett mycket Wordpressigare sätt. Och av den anledningen så gör vi en pop tag Och jag tänker mig som så att om man är på den här sidan. På vad man säga första sidan, liksom. Då vill vi skriva ut vad bloggen heter. Vi kan börja med det. Echo. Get. Blogginfo. Och det vi vill hämta ut är namnet på bloggen. Så. Vi vill skriva ut namnet på bloggen helt enkelt. Men för att göra det här ännu vackrare. För att göra en vackrare titel på sidan om vi är inne på en sida eller sådär. Så kan vi väl kolla helt enkelt om vi är på en hemsida eller sådär. Vi säger om det här inte är en frontpage. Om det inte är en frontpage eller det är inte är själva hemsidan så att säga. Om vi inte är där. Så det blir vackert. Om det inte är där då vill vi dessutom ta och skriva ut titeln på den sidan som man är på. Jag skriver lite så ser ni alldeles strax här vad det är för någonting som jag harvar ihop här. Men sådär i alla fall. När vi kommer till sidan så vill vi att titeln. På, titeln på sidan ska vara blogginfo Nej, men Alltså vi frågar bloggen vad har du för namn? Och så skriver vi ut det. Om vi är på en undersida, det vill säga har klickat på en bloggplats, så ska det stå namn och pil. Och titeln på den här bloggposten. Säg att vi har en titel på sidan och sen så skriver vi någonting i där så kommer den automatiskt att, att lägga till titelns namn på den här sidan. Så där. Nu tycker jag vi har kommit en bra bit på vägen här. Men menyn är jag ju inte helt nöjd med helt enkelt. Jag tar och sopar bort det här som vi hade gjort som meny. För nu vill jag faktiskt använda mig utav Wordpress för det där. Det är ju Wordpress som jag ska använda mig av för att göra mina menysaker. och Sånt där behöver jag naturligtvis inte göra. <hör> Det finns en funktion för det där kära du som heter WP Nav Menu. Så WP Nav Menu kommer att göra mig den här menyn åt mig helt enkelt. Nu ska vi absolut inte glömma det viktigaste, stilmallen. För att få reda på våran stilmall så... Jag tar och kopierar en färdig jag har gjort för det där är lite böcker att skriva. Det är lätt att stava fel i alla fall. Så där. Istället för att bara hämta in Style.css så gör jag det här på ett riktigt sätt. Jag säger linker eller lika med Style Sheet precis som vanligt och länken till Style Sheetet genom att fråga Wordpress vad är det för länk till min Style-mall och helt enkelt skriva ut den där. Så på det sättet så kan jag helt sonika få en betydligt smidigare sätt att, att, att göra det där på. Jag skulle kunna göra även loggan lite smidigare istället för att skriva ut en placeholder-bild på det där sättet. Så skulle vi kunna göra som så att vi helt enkelt använder oss av Wordpress inbyggda funktion för att kunna göra sådana där saker som har med logos att göra. Jag vill ju ge mitt tema stöd för att kunna byta logga via Wordpress-gränssnittet så att ingen arm människa behöver sitta och knappa kod för att byta logga. Så jag vill att min bild där så blir det fint. Min bild ska hämtas ifrån katalogen. av. Vi börjar med ett template directory URI. Alltså grundkatalogen för där jag utvecklar mitt tema. Där mitt tema finns. Där ska det finnas en katalog som heter Images. Och i den ska det finnas en bild som heter logo.png. Så på det där sättet vill jag att det här ska lösa sig. Så jag gör en mapp här som heter Images. Och i imageskatalogen vill jag ha en bild som heter Logo. Logo. ta Och så kom den bilden Logo helt utan att man behövde göra någonting. Så tar och sparar det där och funderar. Vad har vi nu gjort för saker? Vi har gjort jättemycket saker. Vi har fixat till våran fotor. Var har vi dig? Här har vi foten. Vi har sagt till i foten att uh, du vill använda den här uh, VP-foten för att berätta helt sonika när vi är klara med sidan. Vi har gjort en header och där gjorde vi ganska många saker. Vi sa i headern att uh, Istället för att skriva bara rakt upp och ner, eh, lang lika med EN. Låt oss säga att man har den här temat någon helt annanstans. Det är ju hela tiden så vi får tänka. Det här temat det är ju så generellt så det ska ju folk som pratar alla möjliga språk kunna använda sig av. Så Istället för att skriva Lange lika med EN så frågar vi Wordpress. Vad är det för language? Sedan. Istället för att bara hämta in Style.css så frågar vi Wordpress om det där. Istället för att skriva ut titel godag yxskaft så frågar vi bloggen Vad heter du? Och sen skriver vi ut vad den heter. WP Head var bra att skriva för att få reda på huruvida vi var färdiga med head-delen eller inte. Vi har skrivit en rad här för att kunna hämta in och använda oss av en logo rakt upp och ner. Och vi har använt oss av Wordpress inbyggda sätt för att göra menyer. Men! En sak som vi har missat, eller ska inte säga missat, vi har bara inte gjort det än så länge, är ju mina sidebars. För alla widget -ytor som vi använder oss av behöver vi ju berätta att de finns. Så! Den här filen börjar vi att skriva och eh, den kan bli stor. Men eh, jag tänker att vi tar och håller det lite lugnt här. Eh, define. Me. Some. Sidebars. Som vi vet så Sidebars, trots sitt illa valda namn, så måste ju inte en Sidebar vara något som finns i sidan. Att säga. Den kan ju finnas, se det snarare som en yta och den här ytan kan vi ha där vi känner för det helt enkelt. Okej, hur gör vi då ytor som kan vara som sidebars? Vi behöver först och främst kolla om vi har liksom möjligheten att kunna använda det här. Vi vill kolla om det finns en funktion. Och Den här funktionen ska heta Register Sidebar. Om funktionen register Sidebar finns, då vill vi använda funktionen register Sidebar. Där, så vi står på rätt ställe så det inte blir knasigt. Så vi säger register Sidebar. Vi skulle ju aldrig ha kommit hit om vi inte hade haft den där funktionen. Så, Register Sidebar vill ha en array med saker. Och eh, den här arrayen ska först och främst innehålla ett namn. Och eh, namnet på den här ska vara... Vi kan väl börja med Left Sidebar. Left Sidebar. Nästa grej som den här ska få reda på. Ska jag hålla tungan rätt i mun här också. Det är en bra grej. Vi vill ha ett id på den också. Och id är det som vi använder oss av när vi ska, höra och häpna, använda den här. Idet får bli Sidebar Left. Det är flera stycken sådana här Sidebar-ytor som vi ska göra men vi, vi kommer att kopiera såklart för alla de här blir ju någorlunda lika. Description. Vad är det som berättar att det här är någonting? Än? Left side bar. Oh, ska ha en liten fnutt också. Left sidebar for use on content pages. Exempelvis. Mm. Fint. Vad är det mer? Jo. Vi behöver ha before och after widget. Och before och after title också. Så vi tar väl och skriver de där. Before. Widget. Vad ska komma ut före widgeten? Vi kan väl göra oss. Det här är vad är det för HTML-kod helt sonica, som ska skrivas ut. Före en widget. Vi kan väl göra en section, Clas är lika med... Widget kan vi väl kalla den. Widget container förresten. Så där, där har vi en widget container. Då får det bli före widgeten. Efter widgeten. Det vill säga... After widget. Vad vill vi göra där? Där vill vi göra en stänga våran section. Och en liten kommentar kanske. Har aldrig skadat. Slash uh, widget container. Exempelvis sådär. Sen ska vi ha våran title också. På samma sätt som vi har before. Och after title eller widget så behöver vi before och after title. Jag säger before. Before title. Och det som ska skrivas före vi har en titel kan väl vara exempelvis en div-ruta. Vi säger div. class är lika med... Widget title. Ja, Det blir bra så. Ja, en H3 vill vi ha också. Sådär. Och sen sista grejen. Äntligen. After. Title. Där vill vi helt sonika bara stänga våran H3. Och vi vill stänga våran DIV också. och Den DIVen som vi stänger. Vi vill ta och kommentera detta också. Widgeten som vi stänger heter... stänga Widget title. Ha! Och så där. Nu tror jag att jag har fått ordning på det här. Eh, bara se så att jag har stavat rätt. Register Sidebar. En array som innehåller name. ID, description before, widget after, widget before, title, after, title. Da, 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 text, section och en slash section. div med en H3. Stänger H3, stänger divrutan. Ha! Nu är det, hoppas ni är med på att om det här nu blir jättetokigt så så, så blir det jättetokigt helt enkelt. Vi tar och kopierar det där. För nu har vi ju gjort, eh, gjort en Sidebar. Och eh, vi behöver ju naturligtvis några till. Så vi har ju gjort Sidebaren. Nu ska jag snabbkoda lite. Eh, ni får copy pasta bäst ni vill. Eh, det jag har gjort nu. Här är att jag har redan faktiskt, jag erkänner, jag har skrivit right sidebar, footer left, footer middle, PhotoRite och det är precis de sidbaren som vi använder här. Eh, det står exakt samma sak i dem. Vi var med allihopa och skrev den här eh, första och Alla andra funkar på precis samma sätt. Det är samma sak som jag skriver. Enda lilla skillnaden är att ni slipper att sitta och titta på mig när jag skriver fel. Så på samma sätt som ni har eh, skrivit den första. Så kopiera den fem gånger till, sex gånger till och ändra det till eh, right side bar och fotor. Och det är samma kod. Alltid samma kod. Så, nu ska vi se. Vad har vi? Vi hoppar till webbsidan. Så här såg webbsidan ut. Vi kör en reload. Det där ser jätteannorlunda ut. Vi har fått en logga här uppe. Trevligt, trevligt. Och eh, vi ser att texten är riktig också. Vi har fått med våran header-bild i alla fall som, eh, som en sån här än så länge. Men framförallt så ser vi kanske då att eh, <hör> våra Pages som vi hade här, våra Pages har hängt med. Och det är ju såklart en del kvar att göra än så länge. Men jag tycker vi har kommit en, en ganska bra bit på vägen här faktiskt. Och ja, det här får nästan bli nog för den här delen. vi har hållit på en liten stund här. så Det vi har gjort framför allt i den här delen är att fixa till så att vi har gjort det lite mer Wordpressigt det här. Vi börjar med headen och har berättat sådana här saker som eh, hämta in stilmallen via Wordpress. Titel på sidan där har vi inte kikat på nu. Vi hoppar till den här titeln. Ser att titeln på sidan är Läran testar. Nu har jag ingen. Jo, där har vi en sida. Om jag går in på en sida så ser jag det att titeln ändras till Läran testar pilkontakt exempelvis. Eh, så... Site not found får vi väl trycka på länken här, för vi än så länge så, går det, en så länge så går ju länken här till vår... Var har vi den? Index, index... Nej, header. Var Där. Vi länkar ju än så länge till start. Det var kanske inte helt vackert. Det finns ju andra sätt att länka såklart. Här. Vi kan ju länka till våran startsida så att säga. Ur den synvinkeln där vi är i Wordpress i alla fall. Men så. Vi har gjort jättemycket och vi kommer att fortsätta att göra ännu mer om en liten stund. Tack så länge.